Skyrocketing energy prices may force households to go cold as temperatures begin to drop over the coming months. A survey found that nearly one in four adults plan not to use their heating this winter, while others will be taking out loans just to stay warm. Undersökarna på Savanta Commerce, ett ledande marknadsundersökningsföretag, frågade mer än 2000 vuxna i Storbritannien hur de skulle reagera på stigande energipriser under vintern. Undersökningen genomfördes i slutet av juli innan den nya höjningen av pristaket offentliggjordes. De konstaterade att 23% av de vuxna svarade att de inte kommer att slå på värmen i vinter. 27% av föräldrarna som har barn under 18 år sa samma sak. 69% sa att de inte skulle sätta på värmen lika ofta och 11% sa att de skulle ta ett lån för att betala sina räkningar. Men denna siffra steg till 17% för föräldrarna. Undersökningen tyder också på att föräldrar blir allt mer benägna att använda sina kreditkort på grund av stigande energiräkningar. Liberaldemokraterna som beställde undersökningen varnade för att familjer tvingas fatta hjärtskärande beslut. Detta sker i samband med fortsatta varningar om att människor står inför en utmanande vinter. Ofgem, den statliga tillsynsmyndigheten för el- och naturgasmarknaderna i Storbritannien, meddelade att energipristaket kommer att stiga med 80% i oktober. Vilket innebär att det genomsnittliga hushållets årsräkning stiger från nästan 27 000 kronor till över 46 000 kronor. A Liberal Democrat spokeswoman called for the energy price cap rise to be scrapped, with another windfall tax on oil and gas firms used to pay for it. But nothing is set yet. Chancellor Nadeem Zahawi said he is working flat out to draw up options for a plan of action. He says it will allow the next Prime Minister to hit the ground running when he or she takes office. Malcolm Hudson, NTD News, London.